Tjena mina damer och herrar, jag skulle köra till er en så här bön musik heter det, utan musik, att jag sjunger med mikrofonen. Det kommer bli på en kurdisk dialekt som jag brukar köra. Sen jag kan köra på svenska, det är som muslimska musiken, de brukar köra, du vet. Så där, du vet. Det låter så där när man ber. Men nu ska jag köra till er. Diako Ismail, kom och promenera på min kanal också. Min egen text jag kör. Hejda, hejda mig, vi hejda varandra. Det finns ingen att fundera på, leva livet här. Kan du komma, ser du mig, mina drömmar ligger här. Kan du säga mig, gumman, var du är? Du ser här, du vill ha, det finns bara tider. Som jag bara sa, komma nu, älska dig, käraste. Gudsen var du är, mina gudslar, gudslar, hej, hej, tjama, hej, hej. Turk i gälden, turk väl gör om, aziza tje gör om. Aj, aj, dana, seni seviyorum. خیلی خوبی قشنگه گرفته تو مشاری تو مشاری تاکس میکه دو بده هر یا بلند ده اولی که سپروک اوکسو فری خب پس نیفشتور سپروکت تو سکرام فران دیکو